telefon. Jag hörde att de lanserar 200 nya modeller. 200. Då kan man inte hålla på med olika lösningar för olika telefoner och annat. Så att de företag som jobbar med mjukvara som baseras på enskilda telefonmodeller kommer på det jäkligt svårt framöver. Det är väl en spara. Den som kan använda ett bord förut också. Ja, lite grann. Ja. Och sen en annan grej som jag tror är oerhört viktigt. Jag ska säga vad jag fick. Oj, en laddare. De här mobilerna funkar ju bara några timmar. Det måste också lösas om det ska bli fart på det. Men det löste vi redan första året tyvärr. För de hade ju skaffat agenturen PO på en solcellsmixe. Med en speciell ingång för mobilen. Det finns där, det är klart. Den ligger där. Bara kolla på den. Men jag har inte fått något. Nej, det är det här. Jag håller ju fullständigt med om det. Det är så att man får köra. Det är tråkigt när man Ericsson och alla levererar upp ny fin bandbredd med 3G. Men när man då, det första man får göra när man får sin nya Sony Ericsson 905, det är att koppla över det från 3G till GPRS för att det ska överhuvudtaget hålla. Under den tiden som man har den igång. Till och med du alltså, märksäkringen känns så. Ja, det är jobbigt och det borde man tänka till på. Vi kan trycka in hur mycket som helst på mobilerna. Vi tror att det kommer komma hur mycket som helst. Men någonstans har man missat fullständigt. Nu är det väl kanske så att forskningen kanske ligger efter på det området. Men där borde man satsa oerhört mycket mer att få batteriet bättre. Men du ska inte sluta med att prata om ett problem. Det känns jättetråkigt. Ja, men det är en utmaning. En utmaning, ja. Okej. Någonting riktigt kul som du känner av de här 3 timmarna? Ja, men det är bara en positiv känsla skulle jag säga. Att höra massa grejer, det är brett spektra, det är från banker till snöröjning till jag vet inte vad. Va? Det är fantastiskt kul att se hur man kan använda den här tekniken vi har på så många olika sätt. Då. Så att jag ser ljus på framtiden faktiskt. Gör ni också det? Ja. 3 stycken tycker att det är just... Okej, okay, nu tar vi en handgruppräckning igen. Hur många tycker att det ser ganska bra ut framöver? Ja, okej. Okay. Ganska många. Då får ni snacka vidare idag så ska jag berätta om programmet lite grann. Tack så mycket.